Vi har påbörjat söket i framförallt östlig riktning för att kolla att vi inte har någonting i flanken och att inte vi har något problem med hela landing-sajten. Målet är att man ska kunna göra ett sök på masten för att denna för insurgenterna är ett bra näste att hålla till. Hotbilden är hög, vi är okänd terräng och då får vi bara anpassa marschhastigheten på det sättet. Vid eventuellt sammanstöt gruppera Sierra Golf och Golf X-ray mot elden. Hotel X-ray beredd att ta emot eventuellt skadade och transportera dem ner. Vi försöker täcka så att vi har skydd för er del också. Fråga. Bra. How are you feeling, Wahid? Sorry? How are you feeling? Oh, I'm fine. Yeah. I told The him lights are itching? Yeah. I told him to take off the Komarok Yeah. because he was like Wahid wears the coat even though it's 30 degrees outside. It's always cold. Tillsammans med afghansk polis och militär försöker den svenska styrkan skapa säkerhet i området. Operationen går ut på att bygga upp ett starkare försvar mot talibanerna. Svenskarna har varit i byn tidigare, men efteråt kom talibanerna och attackerade polisposteringen som hämnd. 2 poliser dödades. Jag var i rummet här. Jag kom ut från rummet. Jag hade en soldat som var i den här skolan. De tog honom. Och de sköt mot min soldat. Min soldat blev skadad och dog. Precis, jag skulle springa. Jag kom ut i rummet. Då jag blev beskjuten. Vet du hur många det var som kom här? Mindre känna för utan enligt en information som jag har från 150 till 200 personer har varit beväpnade runt omkring posteringen här. Som vi ser från det här hållet, vi tog emot mellan 20 till 25 stycken RPG-raket. شهیدم رو باز اینا اومد که به تضمین کرد ما گفت بالا شما بسیار خون ضایع کردین ما شما را کلینگ میبریم که به کی گفت این مردم هم قام کلان folket från byn när jag låg i backen, jag höll på att blöda min fot. Folket har kommit från byn till mig. Sa till mig, vi kommer att ta hand om dig. Vi kommer att transportera dig till sjukhusen. Du tillhör folket. Självklart känner man ju ett ansvar för det, att det skedde någonting, alltså repressalier efter vi hade lämnat platsen här. Vi skulle ju bara öppna vägen ner hit i syfte att polischefen skulle komma ner och sen skulle polisen lösa ut säkerheten. Dock så blev det inte riktigt som vi hade tänkt oss där och polisen gjorde inte så som vi hade kommit överens om. Det var en dålig erfarenhet, men samtidigt så ser vi bara möjligheter till förbättringar på samarbetet och de kommer att göra sitt bästa i alla fall för att lösa ut säkerheten här. Om det är så här att jag måste säga till er, om jag hade mycket soldater här, jag hade aldrig överlämnat det här. Jag hade kämpat till min sista droppe av blod för att behålla den här posteringen. Ja, jag måste säga det att än en gång att vi beklagar så hemskt mycket dina modiga soldater som blev martyrer.
Och vi är jätteimponerade av dig och tycker att du har gjort ett strålande jobb här och verkligen gjort vad du har kunnat. تشکر ان شاء الله ما در خدمت است. Tack för det. Jag finns till er om ni vill fråga något. Yeah, he says in the antenna there is a room. Actually, we can expect insurgents there. Yeah, in the room, yeah. Well, We're gonna do a road record with one of our weekend. Just nu så håller vi på att kolla hur långt upp det kan komma med våra fordon. Arne har redan gjort avsittning och gjort fordonsavlämningsplats här. Men vi har lite bättre kapacitet med våra fordon. Därför kollar vi om vi har möjlighet att ta oss lite högre upp. If we got some injured soldier, we're gonna have this as a heli site. So if we're gonna have a helicopter, you have to move all the vehicles so the helicopter can land here. Mitt jobb här nere är ju att mentorera en kompanichef. Och han är kapten. Och det är min motpart så att säga. Det är honom jag mentorerar och stöttar. Så att jag som mentor måste ju ibland välja vilken position jag ska vara i. Var är det mest behov av min support? Och i en sån här uppgift som idag så gör jag störst nytta framme där vi eventuellt förväntar stridskontakt. Det är ett utsatt läge där. Kikare! Ja, det har du. Vad bra. Du behöver inte påminna dig. Ja, du var där. Ja, jag kom på det nu bara. När jag gick runt hörnet så. Har de sett någon mast? Nej, inte vad jag har förstått. Det här är en stor utmaning. Ställ stora krav på mig och mina soldater. För att vi lever och bor med afghanerna. Och vi är med mycket om dem. Men också så får man en trolig relation till det kompani man följer. $2345 meter. Det är bara snöbrädan som saknas. Ska du ha med den i mitten då? Det här kan kallas för mytobilder. Det här är mytobilder. Fasen där på mig. Vilken då? Jaha. Ny huvudskjutsriktning. Eld mellan brösttopparna vänster. Har du uppfattat Victor Golf har ju fått den orienteringen. Golf X är hyfsat nära skottlossningen. Kom. Samtliga uppsittning, marschfärdiga, klart slut. Det händer nu, vi har skottlossning från höjden förmodligen. Och vi har ju avsutten personal som är bakom höjden, nedanför den stora mittenhöjden. Vi kommer nu framrycka med våra fordon. Vi har ett fordon som understödjer därifrån. Vi kommer framrycka för att understödja deras fortsätta framryckning. Det var hyfsat nära, sa de. Jag har ingen uppfattning om nedslag eller någonting, utan det var hörselobservation. Nedanför striden träffar en grupp svenska soldater lokalbefolkningen. Svenskarna vill veta hur många talibaner det finns i området och hur byarna ska försvaras. Ett alternativ är att bygga upp ett hemvärn, ett så kallat arbaki. Männen i byn ska få vapen och lön från regeringen så de kan skydda sina byar. Jag litar inte på någon här. Det är farligt. Det finns inställningar. Vid moskén har traktens äldre samlats för att diskutera frågan.
Salam alaikum. Vi tar av oss kängorna. Ja, vi tar oss. انسانی که به خدا فکر میکنه. مثلا det här är moské man tänker på Gud. Absolut. Man Turan Gustav است. نام من توران همونجوری که میگن توران گوستاو هستم. افسر روابط عمومی پیارتی سرپل. سلام علیکم. سلام. یا الله. Och just vi som är här nu idag, vi kommer alla ursprungligen ifrån Sverige. Och anledningen till varför vi är här nu tillsammans med polisen och armén, det är ju för att säkerställa att det inte ska finnas några dushmans här i byn och i norra delen av distriktet Koistanad. Skulle du kunna berätta lite grann om byn? ما از دولت امیر میخواهیم که یک آرامی یک قراری باشه که مردم آرامی خود یک زندگیش بکنه مردم پشت یک غریبی خود کار خود مشغول شود امی که مردم است که امی مردم بیرون شود امی منطقه مردم یک پریشان نشود مردم یک تکلیف نشود ما از امیر میخواهیم از دولت Det är så här att vi vill ha frihet och lugnet att folk kunna leva i den här byn. Hur är det med polis? Vi har ingen polis, vi har Arbaki. Hur många Arbakis har ni här i byn? 3 نفر. ما طالبا را جوابم دادیم ما گل آوردن ما مردم یا غریب مردم زیر کوشش دادیم Vi har sagt till talibanerna, gå till provinsen. Vi är folk som har ingen pengar. Vi är folk som kan inte ens försvara oss. Vi har 3 stycken vapen. Vi 3-4 månader sedan, vi är Arbaki här, 3 personer, 3 stycken vapen. Men de har inte betalat till oss någonting. Jag måste fråga er, är det verkligen rätt 3 personer att försvara den här byn? Är det verkligen möjligt att 3 personer kan försvara den här byn? Jag frågar. Nej, det tycker jag inte. این میگه قماندان میگه نه 3 نفر کافی نیست. 3 نفر Arbaki کافی نیست، کم است. Men som jag skulle komma till då. Nu har ju polisen fattat beslutet då att man ska ta och anställa 300 stycken Arbakis i Koistanad. Då kommer man ju att kunna ha mer än 3 stycken här så att det kommer att bli bättre. استخدام بکنن، معاش بهشون بدن، معاش بدن به پیسه. همین شما آدمای دلاور دارید همتون نه. کی بیامد؟ کی؟ Som samverkansofficer så är det ju otroligt viktigt att man bygger upp relationer med de människorna som man arbetar med på grund av att det är alltid lättare att öppna upp sig för en vän än för någon som man inte har förtroende för. Det som kan vara svårt här är ju att vi har lite olika definitioner på vad som är lögner här kontra i Sverige. Det finns ju givetvis undantag som bekräftar reglerna, så det vill säga folk som är ärliga och säger sanningen till en, men det är svårt att bedöma vilka det är innan man har byggt upp den här relationen så att man faktiskt då vet vem personen i fråga är som man arbetar med. När insurgenterna har varit här i byn och har försökt då få mat och annat, hur många har de varit då? En person säger att de är 100 personer. Folk är inte säkra. När det är en person de säger 50, när det är 5 personer de säger 500. Och vi kan inte fastställa antalet. Ja, jag förstår. Uppfattat, Sergon påbörjar framryckningen. Klart slut. Sergon felställning, Golf X-ray framåt. Ta nästa. Sergon kom. Det största hotet vi har nu när vi gör den här anfallsrörelsen, det är ju framförallt att de har höjden. Vi har ingen information hur stor styrkan är, men en höjd är alltid lättare att försvara. Skottlossning. Fortsätt Lima, du tar eldställning där jag står nu tills jag är klar på nästa kurva, så jobbar vi terrängparti i taget. Vänta, out. Fortsätt Lima, framryck, klart slut. Säga Lima, kom. Det skjuts hela tiden från höjden. Vi har ingen visuell kontakt med den mast som vi är slutmålet för anfallet. Det är väldigt svåröverskådlig terräng.
Vi ligger på en serpentinväg där vi har en bergmassiv på sidan om oss. Där vi har troligt bedömt våran fiende. Från Sierra Golf uppfattar då att då har vi eldtillstånd om vi hamnar i strid vid antenna. Over. Foxtrot Lima, framåt. Strax innan vi får visuell kontakt med antennen så står det ganska klart för oss allihopa att vi måste ta höjden aggressivt och offensivt för att ha en möjlighet att ta den här. Ja, eld från höjden, jag ser. Skjutens vänster, compounden! Lågt! Lågt med! Träffmiktig, klockrent! Träffmiktig! Klart slut. Orientering, vi har Ana som börjar ta terräng ifrån vägen. Jag repeterar, Ana tar terräng upp i nordlig riktning. Foxtrot Lima, Golf XA svarar, klart slut. John, den höjden där också. Har jag sett det? Kan det varit något? Ja, jag såg nu. Ja, nu skjuter jag vänster, lilla höjden. Lilla höjden, där. Den. Ja. Är du med? Peter? Kontakt! Bra! Want to shoot some mortar. We're having on troop. Hey, Farid. We're having on troop on the compound and the antenna. The antenna must. Only the top. Yes, in the top. It's 400 meters up to this that hill. You want to shoot 2,000 meters in front. Then you're gonna miss. He says he just wanna make sure himself do not injure any of us. Yeah, I agree. Uppfattat, ni har, wait. Vi har personal i båda compounden. Du har rätt uppfattat, kom. We're gonna push forward with our vehicles to the antenna. I don't want you to shoot if you don't feel you can handle it on that hill. No ceasefire because we have our own troop on. Värsta initiala första striden, så får vi se om de får förstärkning så kan du komma med liksom. Men första anfallet är klart, vi har tagit terrängen. Nu kommer vi ta höjderna, säkra höjderna därifrån. Slutkom. Jag är osäker hur många de var här uppe. En är omhändertagen, hör inte jag sett. Ana kampanjen där uppe. Vi har Ana AMP kampanjen här uppe. Foxtrot Lima, stridsparet vid hörnet där, i den riktningen. Ja. Halm och Bibon i den riktningen bortanför kampanjen. Det är bra. Tobbe! De har visuellt Jonas och Palm. De bekämpar. Han tar det. Orienteringen. Ja, jag kollar direkt samverka bara. Fan vad det där då? Rocket. Skottlossningen är att Ana skjuter på misstänkta punkter just nu.
Men i sådana här situationer så brukar de ha tendensen att skjuta väldigt mycket efteråt också. Det är lite psykologikrig på det, att skrämma insurgenterna ifrån platsen. بسیار گود بسیار ما را خوبی ما کرد بسیار گود Really supported us. Yeah, we took the fucking antenna now. All mega antenna. بعد از 5 روز After 5 days. Now we have to think about the next movement. We have to secure this place. Vi hade en fiendestyrka, de var inte stor, bedömt till 3-4 stycken. Ingen har blivit tillfångatagen, sårad eller dödad. Bedömt alla flytt. Men vi har inte sett något blodspår. Vi har ett stridsspår på höjden som kollar det just nu. Was they here? Yeah, it was here and shooting, yeah. He says nearly he was killed right over there. Okay, they have a close shot. Right over. You was there? Yeah. Okay. It was a close one. شما میگن نزدیکترین نفر بودن. اولین کسی که اینجا بالا شد ما بودم. Yeah, he was the first guy climbed this position. Why didn't you shoot him? Sorry? Why didn't you shoot him? چرا میگه خیلی نزدم؟ زدم زیاد زدم. Shot many bullets, but Bra jobbat. Att ha en höjd, det är en otroligt svår uppgift. Väldigt komplicerad. Bra jobbat. Dels så har man en orotkänsla för att det är ett kraftigt hot. Det är saker vi inte kan förutse. Folk kan bli skadade, kan bli döda i det här läget. Repetera antal. Klart. Inget blodspår eller någonting där uppe. Jag var inne i kamphaus nu. 2 sovplatser. Varmt och mysigt som fan. Kokplatta, mat. Drömt uthållighet, evighet. Med tak över huvudet också. Ja, inomhus, varmt, värme. Inne där växlarna är. Ericsson-växlar är det också här nere. Fy fan. Farid! Då har du Sayad faktiskt. Vad fan blir det? Nu nordlig riktning. Då har vi Sayad där. Och Kaflaton som vi har. Men vilket jävla skitland det är. Så långt man ser så är det bara bajshögar. Helt otroligt. Men det är rätt mäktigt liksom. Det är, ja, det är det ju. Det är jordhögarna här. Och sen blir det de här höga bergspartierna. Nej, det gör vi inte för att jag går in på möten nu. Men om det är någonting så har vi jättemycket Samtliga marschfärdiga. Bedömt 10 minuter innan patrullen som är på höjden är tillbaka. Därefter påbörjar vi marschen ner. Slutkom. Vi rullar nu. Det är 3 timmar kvar till mörker. Vi måste rulla nu. Poliserna som skulle försvara höjden och upprätta en postering vid masten har redan gett sig ner för berget. Vad sa polischefen nu? Vakterna är inne där. Police have gone? What the fuck? Yeah, shit! Har du skällt på polischefen? Ja, de visste om att det var vakter där inne för helvete. Och sa ingenting. De visste det också. Ja, och luftmissal på dem. 3 stycken. he says if we stay in this area longer. Yeah, I'll call us. Yeah, I call them. And I tell Peter to bring all the A&A back as well. När vi väl har tagit masten och har försvarat terräng där uppe så var ju tanken att ANP skulle kvarstanna på plats för att bibehålla säkerheten där uppe. Och det är polisens ansvar i det här läget. De var inte alls beredda på det. De hade inte alls den informationen. Så gör vi bedömningen att det är ingen bra idé att kvarstanna där. För att då kommer vi ha soldater som fryser ihjäl istället.
Svenska soldater lämnar masten och möter upp militären ANA strax nedanför. Att försvara masten var polisen ANP:s uppgift. So, how has the day been? According to you, has it been a good day? خب به نظر خودت امروز چطور روز بود؟ مگه روز خوب بود؟ نه این روز خوب بود. Yeah, it was good day today. Yeah. I'm very glad to hear. Do you think that this will help the security situation in your village? خب به نظر خودت مگه Tyvärr så blir det ju så att när vi går upp på en höjd på det där viset och tar masten och sen lämnar den utan någon personal kvar, så kan man ju förutsätta att när man inte håller en terräng som man har tagit, då har man ju förlorat den. Så att med all sannolikhet så har de tagit tillbaka deras compound som de har där vid antennen. Frågar du ANA så tycker de ju att det var en lyckad operation för att man tog antennen. Frågar du andra så kommer de säga att det var bortkastat i och med att vi lämnade den direkt. Så att beroende på vem du frågar kommer du få olika svar. NDS sa att det finns agenter på topp. Okej. Hur många? Some insurgents. Okej. En grupp alltså bedömt. Nej, men är de där uppe så gör de inte mycket skada. Ja, okej. Vi tog masten, vi hade en strid där uppe, vi löste det, vi säkrade platsen, lämnade ut till polisen och lämnade. Så militärt sett så har vi gjort vårt. Antalet incidenter ligger kvar mellan 125 och 150 per dygn. Insurgenterna för närvarande koncentrerar sin verksamhet att tillverka fler idéer. Guys, what's happening? Bahar,